Så ja, mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till denna paneldebatt här i Öresundshuset för Småföretagarnas Riksförbund. Jag ska börja med att presentera vice ordförande för Småföretagarnas Riksförbund, Anne Abraham Marbrandt. Välkommen upp på scenen. Tackar. Tack. Vad kul att se. Så många här inne, ni som står där bak, kom gärna fram och ta plats. Vi har sparat VIP-raden till er. Nå, härligt. Anne Abraham Marbrandt heter jag. Och väldigt kort om Småföretagarnas Riksförbund. Vi har funnits i 6 år. Vi har 30 000 medlemmar som tycker att det här med att arbeta för företagande är bra. Men det behövs också arbetas för företagande för de allra minsta företagarna. I första hand de till från 1 till 10 anställda och så vidare. Vad jobbar vi med då? Vi arbetar med ett antal olika frågor och det är våra medlemmar som gör oss uppmärksamma på vad som behövs göras. Vi ska prata om lärlingsfrågan idag. Vi vet ju till exempel att ungdomsarbetslösheten i Sverige är onödigt hög om vi tittar på andra länder omkring oss som har lyckats bättre. Där har vi bland annat sneglat på Tyskland och Österrike. De har en väldigt låg ungdomsarbetslöshet. Och då ser vi att där finns också ett väldigt väl fungerande lärlingssystem. Så att vi har ju fått lite olika idéer från både från medlemmar och från andra länder och så vidare. Ni som är nyfikna på vad vi övrigt jobbar med, kika i vårt näringspolitiska program. Det finns vid ingången. Jag har också på mig ett jättefint gult armband. Det är ett USB-minne. Så ni som vill ha lite souvenir med er är också välkomna att ta för er sen på vägen ut. Självklart har vi också medlemsförmåner för våra medlemmar. Och det är väl ungefär så kort jag tänkte hålla det idag. Väldigt roligt att se er här. Hoppas att ni får en givande eftermiddag. Och framförallt att ni har haft en riktigt skön vecka i Almedalen när ni så småningom beger er hem. Tack. Tack så mycket för det, Anne. Det var en applåd till dig. Ja, mitt namn är Ingrid Olsson och tack Småföretagarna för att jag får vara tillbaka här i år igen. Och nu ska jag presentera vår panel. Varsågoda och kom upp på scenen. Mikael Ribbenvik, Ulrika Karlsson, Erik Sjölander, Hanna Westerén och Johan Rosenqvist. Och sen vet jag att det är så mycket lättare när man får applåder. Det är liksom lättare. Så ska vi se om vi får bort lite där så du inte behöver stå i famnen på mig, Johan. Jag gör inget. Så jag kan stå här lite så jag har koll på er på detta viset. Jag tänkte faktiskt göra som så att jag presenterar er för det är lite lättare att berätta att jag berättar om er än att ni ska berätta om er själva. Vi ska idag prata om ett svenskt konkret och hållbart arbetsplatsförlagt lärlingssystem. Och i vår panel har vi från er högra sida Mikael Ribbenvik, operativ chef och ställföreträdande generaldirektör på Migrationsverket. Man kan säga att du jobbar i mänsklighetens tjänst, är det inte så? Absolut. Du har varit tjänat Migrationsverket i 17 år och det som är fantastiskt med ditt jobb och det du gör det är att du får jobba med det som är ditt kall. Är det inte så, Mikael? Det visste jag inte, men det är alltid skönt att bli informerad. Från säkra källor. Ja. Du jobbar med människor som vet vad det innebär att kämpa på riktigt. Att ha stora drömmar och starka drivkrafter. Det vill säga flyktingarnas berättelser. Som du har mött många av. Mm. Tack. Välkommen hit. Tack. Ulrika Karlsson, riksdagsledamot från Skaraborgs län och utbildningspolitisk talesperson för Centerpartiet. Du har ett förflutet som syokonsulent och som lärare. Jobbat som mellanstadielärare från 86 till 02. Du sa till mig att det är spännande att vara lärare och se våra ungdomar växa och att det handlar om att skapa framtidstro bland våra ungdomar och rusta dem för den globala leveransen. Mm. Står du fortfarande fast vid detta? Absolut. Ja, det är bra. Det enda jag får rätta är nog att jag är från Västra Götalands län, men från Skaraborg. Men för mig som är skåning så är det där uppe någonstans. Okay. Erik Sjölander, Småföretagarnas Riksförbund, tillika hedersmedlem. Egen företagare inom fisk- och vattenvård i Norrland. Du är fiskerikonsulent. Samt en fot i restaurangbranschen och en i byggbranschen. Och varit och är drivande i frågan om lärlingsplatser sen ni började att driva i detta ämnet. Så är det va? Ja. Mm. Härligt. Och sen har vi Hanna Westerén. Tack för att vi får vara på din hemmaplats, Gotland. Ni är så välkomna. Riksdagsledamot från Gotland sitter i näringsutskottet för Socialdemokraterna. Och varit engagerad i lokalpolitiken på Gotland och är en inbiten föreningsmänniska. Du sa en spännande sak när vi pratade. Du sa så här.
Det är så härligt när vi sitter och pratar alla partierna tillsammans, för alla vill ha lärlingsplatser. Mm. Det var en bra början, tyckte jag. Välkommen hit. Tack. Johan Rosenqvist, vd för flygfraktföretaget Erlo Group, stationerad i Helsingborg. Din väg in i speditörsbranschen var det, var det här berömda bananskalet. En annons i tidningen och ja, lite, varför inte? Och nu arbetar du på ett företag som det är det du gillar och brinner för. Den globala världen, det stora som händer. Du pratar om hela världen och ni har ett antal tusen sändningar hela året. Du har en grej och det är att du är en fantastisk förebild för att bygga lärlingsplatser. Och sen har du en annan sak som jag måste berätta, och det var när jag var besökte på företaget i Helsingborg. Carving out the spirit of Airlog. De har en totempåle på jobbet och där bygger de sitt företag genom att karva in alla målbilder och allt som företaget står för. Ett riktigt fint företag. Ni är jättevälkomna hit alla. Det är roligt att ha er här. Vem är ni som sitter i publiken? Vi tänkte vi skulle ha lite koll. Är det någon här som har lärlingar idag? Kan det vara lärlingsgymnasiet? Tack, ni är rätt klädda. Och damen här? Du har lärlingar i Malmö stad. Utbildad. Vad trevligt. Någon annan? Någon annan som kan? Mannen där bak? Lärlings... Ah, vad trevligt, trevligt. Någon som kan tänka sig att ha lärlingar på arbetet som ni jobbar på. En styck. Och alla ni andra, ni är nyfikna och ser vad de ska säga som sitter i panelen. Så är det väl? Bra, då kör vi igång. Jag tänkte så här att den här debatten är ju inte en ja- och nej-sida. Utan det är en ja-sida för att vi alla vill få till detta på ett eller annat sätt. Och då är den stora frågan, varför finns det inte riktiga lärlingsplatser idag som ni jobbar med Airlog? Så att nu tänker vi så här att vi ska lyfta den klokskapen som ni i panelen inom era respektive områden sitter på. Och när vi är klara här om en timme så trycker vi på knappen och kör. Så tänkte vi. Är ni med på det? Mm, ja. Bra. Erik, kan du berätta lite kort bakgrunden till ert arbete med lärlingsplatser och de undersökningarna som ni har gjort bland era medlemsföretag? Ja, och jag tycker det är synd att vi ska vänta en hel timme när vi ska trycka på knappen. Men vi kan börja i alla fall. Bekymret för småföretagare i Sverige är att för att vi ska få ny kompetens så får vi det inte via universitet och högskolor, utan vi måste ha det, bygga upp den specifikt för varje företag. Och då är lärlingsplatsen någonting som vi har trott på länge. Och då gjorde vi en enkätundersökning hos våra medlemmar 2013. Och drygt 60% sa att de skulle ta emot en lärling, och någonstans 15-20% sa att vi ska ta emot två lärlingar eller fler. Så att det fanns helt plötsligt en jättestor mängd. Om vi säger att vi har en miljon företag så är det rätt bra många som totalt sett skulle kunna tänka sig att ta emot lärlingar. Sen när offentligheten har försökt göra det här från oss, vi har ett behov av det, och därför så tänker vi på ett annat vis. När man sitter i höga hästar på torn någonstans och bestämmer hur det ska se ut och planera, då säger man att det heter YA-jobb eller lärlig matchning eller trainee eller vad det kan vara, och så får man nästan inget utfall alls av det. Och där är liksom faran, för trots allt så är det hos så små företag som alla nya arbeten kommer, inte i de stora. Så att jag tror att man skulle lyssna mer på oss och ta till sig de idéerna som vi har. Och vi har gjort en enkätundersökning till som vi kanske kommer tillbaka till sen. Där vi tittar på varför. Vad är det man behöver för att man ska kunna ta emot lärlingar? Och varför har det inte fungerat? Och på vilket sätt är systemen dåliga? Och vi har ju som sagt, som Anne var inne på, titta på andra länder. Som man heller inte har redovisat i Sverige, för vi pratar gärna om andra länders lärlingssystem och säger att Tyskland, Österrike, Danmark och så vidare. Och sen när vi gick igenom det så visar det att kanske de som är mest intressanta och spännande är Schweiz system, som inte jag har hört någon sån här riksdagsledamot eller någon annan prata om. Eller det franska systemet, fransmännen som är så rigida med allting utom parfymtillverkning, tror jag. Så att, men just när det gäller det här lärlingssystem så är de duktiga. Så att det finns jättemånga exempel som vi kan skära runt omkring i Europa. Plocka lite grann och göra modernt. Därför att vi måste ha ett system som räcker lång tid framåt. För sådana som kommer från andra länder. För sådana som är svenskar som har nya jobb eller nya idéer, nya
projekt, nya. Och det kan vi inte göra med branscher som jag har gjort hittills. Det är ju så att i Sverige har vi ett lärlingssystem som är en del av gymnasieutbildningen som ni representerar. Är det rätt att lärlingssystemet tillhör gymnasieutbildningen? Jag tror att det är jätteviktigt att man tittar på vilka olika sätt kan man komma in i yrkeslivet. Och jag tycker att vi har i Sverige flyttat över allt mer på det offentliga när det gäller skola. Och på något sätt bestämt att det är kommuner och friskolor och så vidare som erbjuder utbildning. Och det andra är ett undantag på något sätt. Och jag skulle vilja se att vi tittar på gymnasieskolan, att det finns flera olika spår att gå. Det är inget som är bättre än det andra. Men i Sverige har vi haft väldigt fokus på högskolebehörighet eller inte. Och då kan det vara svårt. Och jag ser ju lärlingsutbildningen som en oerhört kvalificerad utbildning som verkligen krävs och som är väldigt tuff att gå på olika sätt. Så att det här tror jag är jätteviktigt. Och då tror jag att vi behöver våga lite mer och också kunna se att studie- och yrkesvägledningen, för det var det mycket vi pratade om innan också, att vi har en studie- och yrkesvägledning som också vågar visa på de här alternativen. Mm. Och det är inte för någon som eventuellt skulle vara skoltrött som man ska gå en lärlingsutbildning, utan det är för att man ser en framtid i ett yrke eller en bransch, och det här är en riktigt bra utbildning för att gå, komma dit. Men då krävs det, och då är inte skolan så bra rustad idag, därför att man känner inte till så många olika yrken när man går i grundskolan, och man får inte lära sig några speciella yrken heller. Det finns ingen progression kopplat till kunskap om arbetsliv, näringsliv och så vidare, och det måste man göra någonting åt också. Och dessutom, ursäkta att jag avbryter det, vem är det som kan tala om vilka yrken som finns om 5 år, eller 10 år, eller 20 år? De här ungarna som vi föder upp nu, de ska ju förhoppningsvis verka under den tiden. Vi vet att det de försvinner. De kanske skapar dem själva, ungdomar. Ja, det försvinner ett par miljoner jobb på en 10-årsperiod, och så tillkommer det nya. Men vi vet inte vilka, tack och lov. Men då måste det också finnas möjligheter att igen gå in i utbildningssystemet, det vi kallar för livslångt lärande. Att inte tro att man är färdigutbildad efter gymnasiet, utan att det finns på vuxenutbildningsnivå och YH till exempel som andra viktiga delar för att också kunna fortsätta. Eller lärling. Så är det väl i hela livet. Vi lär för livet. Jag tänkte, Hanna, du är uppväxt här på Gotland. Mm. Du har en stor familj som har varit och är företagare på olika sätt. Så du har ju växt upp i detta. Ja. Vad tror du att om ni skulle tagit emot en lärling i de olika branscherna som din mamma och pappa och din farmor jobbade, hade det funkat? Både ja och nej. Alltså det handlar ju väldigt mycket om det stöd som man erhåller som mottagande arbetsplats. Ja. Alltså finns det någon som rycker ut när vi har frågetecken eller när vi behöver lösa saker? Att man känner att man öppnar upp sin arbetsplats, men att det också finns lite body som faktiskt rätar ut frågetecknen. Att det finns en funktion som samordnar lärlingsplatserna för alla. Det tror jag. Men sen så vill jag också haka i både det som Annika har sagt och det som Erik har sagt kring Ulrika. Det här med, Ulrika. Förlåt, Ulrika. Saker som kommer uppifrån. Ja. För där finns ju yrkesprogramberedningens svar, men förslag är ju att det inte ska komma uppifrån, utan väldigt lyhört för branschernas egna behov. Och där har man ju pratat mer om branschskolor än om ett generellt system. Och det tror jag kan vara en väg framåt. Och det tror jag också skulle göra att det blir mer skräddarsytt för de enskilda arbetsplatserna. Apropå din fråga, hade det varit möjligt att ta emot en lärling? Jag tror att det hade varit väldigt möjligt om det hade varit rätt utformat. Ja. Jag är fiskerikonsulent. Vilken bransch tillhör jag? Förlåt? Jag är fiskerikonsulent. Vilken bransch tillhör jag? Det vet du nog bättre än jag. Nej, jag får inte ens kollektivavtal, därför att det är ingen fackförening som tycker att de tillhör det här gänget. Du kan välja bygg eller restaurang annars. Ja, det kan jag. Där finns det branscher. Men om jag håller på med stenimpregnering som byggföretaget håller på med, är det byggbransch eller är det restaureringsbransch? Eller varför är vi så intresserade av att fyrkantifiera allting? Vi ska vara tillräckligt gammal, eller vi ska vara i en viss bransch, eller SNI-kod. Eller, ingenstans i världen håller man på med SNI-kod mer än i Sverige. Och det är vi jättemåna om att liksom mönstra in oss. Samtidigt, den signalen som vi får från
branschförbunden är ju att man är rädd, eller rädd, men man är lite skeptisk till ett generellt system för att det inte tillräckligt väl möter de behoven i de olika branscherna, för de är ju ändå olika. Precis. Alltså de har olika behov. Ja, så det är apropå fyrkantifiera. Så låter ni de som vill bromsa och göra fyrkanter, de får bestämma, inte de som vill tänka framåt. Om branschförbunden kan säga vad är det för arbeten som finns om 20 år och att de garanterar det, fine. Men jag tror inte att någon kan det. Nej. Vet vad vi gör då? Då gör vi så här istället. Vi stoppar där lite grann och så tänkte jag på Mikael. Migrationsverkets uppdrag är ju inte att förse nyanlända med lärlingsplatser. Ni har ett uppdrag att göra det ni gör, och när de stannar så går det över till Arbetsförmedlingen. Då tänker jag på din bakgrund och erfarenhet och möte med dels när du har rest ut i världen och det du har sett där, och nu när vi befinner oss i Sverige och vi pratar lärlingsplatser. Vad tror du, bortsett från att inte det är ert uppdrag, vad tror du med din erfarenhet? Ja, alltså jag kan inte bortse från mitt uppdrag, för jag kan ju inget annat. Du sa ju själv, jag har jobbat 17 år med detta. Nej, men det är så här att det är precis som du säger, att det är ju Arbetsförmedlingen som är myndigheten som ansvarar för de som får tillstånd. Och i vanliga fall, så när vi hade 3 månaders handläggningstid i ett asylärende, ganska många avslag, då har vi inte behövt tänka på de här sakerna. Vi jobbar ju med att säga ja eller nej i frågan, och sen så erbjuder vi boende till de som behöver det under väntetiden. Men så ser det inte ut nu efter förra året när det kom så många människor, över 160 000, då har det blivit kö, det är väntetid. Och nu kanske det tar ett år i genomsnitt, för vissa ännu längre tid. Många ungdomar, det är både ensamkommande barn och ungdomar, ungefär hälften av alla asylsökande är barn, tänker man inte på, 50% barn blir ungdomar. Och väldigt långa väntetider. Så att vi har ett uppdrag med, som kallas organiserad sysselsättning. Det är inget etableringsuppdrag, det är inte någonting som egentligen syftar till arbete. Arbete är en bonus här. Men det jobbar vi mycket med. Vi har tecknat flera avtal de senaste veckorna med näringslivet. Stora avtal om praktikplatser. Mm. Och skillnaden mellan praktikplats och lärningsplats i det här avseendet, det är ju att den som ställer upp för en person som har kommit här under asyltiden, det är ju någon som måste vara beredd på att det är en person som kanske får stanna, kanske inte, beroende på prövningen. Lärlingssystem, där, jag kan ju ingenting om det såklart, men där finns väl en framtidsförhoppning att man vill lära upp någon investerare i en människa som ska stanna på företaget. Så att när man gör den här jämförelsen så måste man vara väldigt medveten om att här finns en, om man vill jobba med oss med praktikplatser till exempel, så måste man ha en liten annan ingångsvärde än de dimensioner som finns fullt ut i en lärlingsplats. Mm. Ganska liten, därför att det är ingen garanti. Tar jag emot en lärling så kan den lika gärna sluta när den är färdig. Starta sin egen butik eller gå till någon konkurrent. Det har du helt rätt i. Jag tror man måste säga de orden så att man tänker. Du verkar ligga långt fram i tanken för de flesta. Men man kanske behöver säga det till andra. Tack. Men det optimala hade ju varit att få en praktikplats, få stanna, gå över till en lärlingsplats. Jag tror att det som är gemensamt här, det är att både när det gäller inhemsk ungdomsarbetslöshet och folk som väntar på asylboende, det är att man liksom, det är, man tar studenten som vi gjorde det nu här förleden, min son till exempel. De är ju så jävla taggade. Och samma sak med asylsökande som kommer fram. Det är stor lättnad av vi framme. Sen går det en månad då, och nyfikenheten börjar dämpas. Går det 3 månader, 4 månader i sysslolöshet, då börjar man gå ner som människa. Och det gäller alla människor. Där tror jag man kan se många gemensamma drag. Möjligtvis är det, jag ska bara ta, i både byggfirma jag är inblandad i och i restaurangerna, så har vi sådana som har kommit från Syrien och Eritrea och Somalia och, och de har inte bara det bekymret att de har gått ner sig under väntetiden, utan de har en massa skräp med sig från hemifrån. Han från Syrien som vi har i köket, han har varit med om 28 släktingar som har blivit slaktade innan han kom hit. Och sånt skit kan man liksom inte. Det är inte som jag som fick en sticka under nageln när jag gick i gymnasiet. Det är lite skillnad. Och det måste vi ha med oss i det här.
Så är det tyvärr. En annan sak som är, det är att vi har Johan här. Och Johan, när var det? Augusti 2011, ja. Som du fick ett vykort från AF Öresund direkt. Och visst så finns det vykortet på plats precis när man behöver det. Det hittar jag i. Eller hur? Jag tar det. Öresundsregionen bjöd in till ett möte och du gick dit. Ja. Ni hade ett antal sittningar för att hitta ett lärlingssystem. Precis. Inom din bransch. Och du blev, om jag har förstått rätt, lite trött på det hela. Ja, ja. Alltså, de lovade att det fanns ett lärlingssystem, men det fanns det inte på riktigt. Och jag har tittat med avundsjuka på mina danska kollegor och deras sätt att arbeta med speditörer och speditörsutbildning. Mm. Så jag fick fatt i en person som skulle pensionera sig året efter på Arbetsförmedlingen i Malmö. Och han och jag, vi tog tag i det. Och så tillsammans med Roskilde Handelsskola gjorde vi en speditörsutbildning för svenskar i Danmark. Men vi var tvungna att svänga runt några regler. Men allting är laget okej med Arbetsförmedlingen och unionen är informerad och så vidare. Och så vidare. Så den, men vi fick, till slut fick vi ihop den. Första kullen gick 2012. Ni behöver röra på er, så applådera när ni kan. Det är värt en applåd och du har varit en stor drivande kraft i detta. Ja. Det såg jag, för att på jobbet stod där en jättefin cykel som du hade fått. Och det betyder att du skulle cykla Öresund runt. Har du gjort det? Nej, har jag inte gjort det. Nej, så då får du hem och göra det. Men i alla fall, du är inne på andra kullen nu. Ja. Med tredje till och med. Tredje ska vi rekrytera nu. Okej, och då tänkte jag lite på det som ni pratade om innan, att de går en lärlingsutbildning. Ja. Och jag är lärling hos, på företaget i Helsingborg. Mm, de som har gjort det, har de stannat kvar i företaget sen? Ja, det har de gjort. Grattis! Tack! Ja. Nej, vi har, alltså, det har varit lyckosamt i liten skala. Ja. Man ska säga så här, vi är tvungna att anställa dem i vårt danska företag. Ja. Skaffa ett danskt CPR-nummer. Och sen skriver vi ett anställningskontrakt med dem i Danmark som är väldigt, väldigt hårt reglerat. Alltså lärlingen åker ut efter vdn i Danmark. Det är så det funkar där. Så alla, lärlingen står kvar till sist. Och det är väldigt noggrant reglerat också vad vi som företag måste utbilda lärlingen i praktiken. Så det är ett rätt så tufft kontrakt för mig som företagare. Men det är också ett väldigt bra sätt för mig att kunna utbilda lärlingar in i mitt företag. För vi arbetar lite olika på de här tjänsteföretagen inom spedition. Ja. Ja, fantastiskt. Ja, jag tycker det blir jättebra. Ja, jag förstår det. Det är härligt att ha dig här, som du kan berätta liksom att vi kan plocka det goda. Det goda. Vad har varit den största utmaningen i detta? Myndigheterna. Det är myndigheterna. Alltså, vi har verkligen försökt att få ihop Öresundsregionen. Vi har alltså, där finns ju Öresundskommittén, där finns arbetslivsinitiativ mellan Öresundet. Men det var, alltså, det projektet gick i kras 4 gånger. Och hade det inte varit för Christer Olsson på Öresund direkt, Arbetsförmedlingen, och hans kunskaper och att han vågade ta genvägar, hade det aldrig blivit av. Så man måste köra på. Huvudet in i väggen några gånger och sen kommer man igenom. Det låter bra. Då vet småföretagarna vad ni ska göra framöver. Skaffa en hjälm, va? Skaffa en hjälm, lite så. Ni som är här idag, ni representerar ju rätt så olika branscher. Både det ni gör idag och den bakgrunden ni har. Och lite som Erik var inne på innan. Var finns framtidens, vad är framtidens yrke? Vågar man svara på det? Nej, jag tänker inte göra någon prognos om, men jag tänker bara som ett område som har trendat väldigt hårt i Almedalen i år, det är ju digitaliseringen och effekten av digitaliseringen. Att många jobb försvinner, men det växer också fram många jobb i kölvattnet av digitaliseringen. Och det är ju otroligt spännande, men det är också fruktansvärt svårt att förutse, för att vi har uppenbarligen behov som vi inte kunde förutse för bara 5 år sedan. Vi är intresserade av saker som vi inte visste fanns och så vidare. Så där ser vi väl, och det tycker jag också man hör från många företag,
företag som jag mött här i Almedalen att de har ett stort behov av att rekrytera både från alltså yrkesvux eller lärlingsnivå upp till väldigt hög kompetens på, ja, på forskarsidan och från våra högre lärosäten. Mm. Så där är väl, som sagt, jag vågar inte spå exakt vilka jobb det blir, men digitaliseringen för ju med sig otroligt mycket gott. Mm. Där Sverige ju har, jag ska inte säga att vi ligger främst, men vi ligger ju långt fram, helt klart. Vad bra att vi ligger långt fram i något när vi inte gör det i lärlingsplatser. Erik? Bekymret är att digitalisering skapar en global marknad där man har börjat insett att man kan handla. Jag jobbade en gång i tiden och hjälpte fritidsresor som hade ett callcenter i Vilhelmina. Och då sa de att ni får rabatt om ni köper resan via nätet. Människor gick in och tittade på bilderna via nätet och sen köpte de det från en person, för de litar inte på nätet. Idag är det ingen nästan som går in på en resebyrå, så det här har gått ganska fort. När det gäller digitaliseringen så har de stora bolagen redan tidigare byggt upp sina callcenter och sånt där i Indien och Ukraina och vad det nu är på olika ställen. Nu håller de små på att göra på samma sätt. Så att med den här jättehöga kostnadsbilden vi har för anställda människor, så är digitalisering sannolikt inte alls någon framtid för Sverige, utan en fara för oss. Däremot så de som kommer hit och vill njuta av vår natur, vårt bistra kalla klimat, vår tysthet, vår vänlighet, där kan ju inte indier och sånt där konkurrera, men med många andra sätt kan de göra det. Jag ska säga, har du en snabb replik på det, annars säger det Ulrika? Ja, jag vill bara säga att det finns ju ändå svenska företag som faktiskt flyttar hem produktion, så att det är inte riktigt så nattsvart som Erik målar upp. Vi pratar om framtiden. Ja, du hade inte räckt upp, så du hade inte ordet här nu. Ulrika först. Ja, men alltså, det går inte att säga så här, vad är framtidens yrken? En massa yrken som finns idag kommer också behövas i framtiden, men de kanske inte ser likadana ut. De gröna näringarna kommer att ha behov. Vi kommer att ha en fortsatt industrisektor i vårt land, en tjänstesektor. Alltså, det finns en massa olika yrken som kommer finnas kvar, och det finns en god framtid för det. Digitalisering är ett jättespännande spår, och jag som jobbar med utbildningspolitik har varit på några seminarier där vi också handlar om programmering. Mm. Väldigt mycket handlar om mjukvara idag och på vilket sätt det påverkar våra liv och hur man skulle behöva förändra skolan så att den också möter framtiden på olika sätt. Men då behöver också skolan möta arbetslivet tidigare. Och här finns ju lärlingsutbildning är en jätteviktig del. Ung företagsamhet med den verksamheten är en annan viktig del. Och jag vet att det är ju propositioner på väg fram, och du nämnde branschskolor som är en viktig del, branschlärling. Alltså det är inte kanske ett system, utan att det finns ett antal olika. Och då krävs det också en god vägledning för unga människor och möjligheten att göra nya val. Men det är ju underlättar ju om man inte väljer fel från början och upplever att man har valt fel, utan snarare så att man väljer rätt, men sen kan man ändå välja någonting annat. Så just det här med vägledningen är en sån jätteviktig del. Så framtidsyrken är en oerhört bredd, och den nyfikenheten är viktig, att den finns så att man väcker den på olika sätt och skapar förutsättningar för att lära nytt. Det är bra. Mikael? Jag kan göra en spaning här. Och i de här praktikavtalen som vi har tecknat nu med stora aktörer, så är det ju väldigt många vård- och omsorgsbolag som är intresserade av att ge praktikplatser åt asylsökande. Och de ser också det som en framtida rekryteringsbas. Och där kan man ju se vid Europas åldrande befolkning att det kommer att finnas stora behov i den sektorn framöver. Och jag tror också att i många delar så måste man lösa det med migration. För att jag tror det är en blandad bild, både när det gäller enklare arbeten men även kvalificerade arbeten. Och många länder har ju ett demografiskt stup framför sig. Man kan titta på Japan till exempel, med deras åldrande befolkning och noll migration. Jag läste nyligen att japanerna, när man fyllde 100 så fick man guldmedalj. Men nu är det så många så nu får man ett pappersdiplom istället. Och de är fortfarande inte så att man tar in en enda migrant, utan det är egentligen noll. Förutom någon expat som jobbar i Tokyo 6 månader, men det är inte riktigt det som är. Och man kan också, om man vill raljera vidare, så kan man tänka sig att Japan i framtiden, om 200 år, när den sista japanen har dött och de istället för att ha migranter som styr för vården, så skaffar de ju robotar. Va? Och när sista japanen är död så är det bara robotarna kvar. Och de åldras ju också och behöver olja upp lederna lite, så då kanske de börjar ta in migranter för att ta hand om dem. Jag vet inte. Det är det enda vi inte vet. Vi vet inte vad som händer i framtiden. Jag tänkte på, om vi stannar kvar, Mikael. Alla nyanlända som kommer hit och som då får stanna. Finns det något yrke där som inte finns i Sverige idag? Har du koll på det? Nötrosterierna. Ja, se.
till exempel. Ja. Något annat du spontant? Nej, men det man kan säga är att när det skapas en diaspora i ett land så tar man ju med de yrkesroller och den kultur man har, och det finns plötsligt en hel annan yrkeskategori än vad vi har varit vana vid tidigare. Mm. Det är väldigt vanligt. Exakta yrke kan jag inte riktigt redovisa. Jag tänkte på att vända på den, att vi kanske ska ha en lärlingsplats hos någon nyanländ som har med sig ett yrke som inte finns här. Ja, så det är ju väldigt många som är småföretagare, ja, och många som inte kommer in på arbetsmarknaden och som tar saken i egna händer. Ja. För de allra flesta som kommer hit har ju en drivkraft. Oavsett om det var att du tvingades fly eller att du ville ha ett annat liv, alltså finns det en drivkraft. Och det är också så att med 65 miljoner människor på flykt nu så är det ju en bråkdel som tar sig så långt som ut ur landet, ut ur konfliktregionen, in i Europa och sen så längst bort till Sverige. Det är klart att det finns drivkrafter hos de människorna. Erik? Jag tänker mer på att det är kompetenser, inte kanske yrken eller färdiga fyrkanter som jag vill. Utan till exempel många av de som kommer hit, de klarar sig utan elektricitet i några dagar. Har jag strömavbrott 10 minuter hemma så klättrar jag på väggarna. Den kompetensen kanske vi kan lära oss. Vi kanske kan lära oss andra, lite språk har de, som min arabiska rättvisen. Det finns en hel del andra kompetenser som de har som inte är färdiga yrken, men som tillsammans med vårt sätt att se eller våra traditioner kan göra väldigt spännande saker. Här pågår ju också en hel del spännande projekt kopplade till validering. För det är ju det som kanske blir viktigt, att också validera den kompetens man har och se hur man kan använda den i vårt samhälle. Och där vet jag att, för att bara nämna studieförbunden som finns ju 10 studieförbund i Sverige, jobbar nu med olika former av valideringsprojekt och också med nyanlända och nyanländas validering. Och det är en viktig del, för det skapar ju också kontakter för många nyanlända med arbetslivet på olika sätt, att både titta på sin egen kompetens och vad man också kan fylla på med. Och då vill ju till att vi har bra yrkesutbildningar för att eventuellt liksom vidga sin kompetens och bra rådgivning, för det är ganska svårt många gånger att starta företag i Sverige om man inte känner till kulturen på olika sätt och regelverket. Så där behöver man också underlätta på olika sätt. Här är väl ett alldeles lysande exempel. Vi håller på med validering för de som är födda utomlands. Varför kan vi inte göra det tillsammans? Vi svenskar behöver också valideras. Men vi gör det också. Ja, men vi delar upp. Vi är för hemskt duktiga på att göra stuprör i det här landet. Att här är du är född i Turkiet, du valideras på det där studieförbundet. Du är svensk, du valideras där. Försök att göra det tillsammans. För då tror jag att vi skapar något mycket, mycket mer spännande. Och man gör det också tillsammans. Ja, med väldigt liten utsträckning. Ja, det här gör vi i alla fall tillsammans, så att vi står på scenen här. Men vet ni vad? Om vi backar tillbaka till Helsingborg och Sverige kontra Danmark, så vet jag, Johan, att det var en sak som du sa som du tyckte i lärlingsplatser var så viktigt. Det var mycket. Det kommer jag inte ihåg. Språket, just det. Språket är faktiskt en faktor, därför att den teoretiska utbildningen i Roskilde, den går ju på danska. Så innan de svenskarna så att säga, får åka dit för att börja på sitt speditionsförlöp, som det kallas, så måste de utbilda upp sig. Både inom språket, men också inom handel och IT och service, som vi inte har i Sverige på den nivån, så att säga. Så de måste komma upp till en viss plattform innan de får börja på den riktiga speditionslärlingsutbildningen, så att säga. Och då är det danska? Då är det danska. Mm. Man får lov att skriva och prata på svenska mellan svenskarna. Men allting, så att säga, allt arbete, alla böcker och alla föreläsningar och allt annat, det är på danska. Så det måste man. Och det är rätt så fint, därför att det blir på något vis en större samhörighet mellan eleverna då. Danskarna och svenskarna, när man har ett gemensamt språk. Det säger sig själv, förstår man varandra så är det lite lättare. Ja. Och då ska jag bara förtydliga här, ni hör ju att vi är från Skåne, och det är inte automatiskt så att när man är från Skåne så kan man danska. Så att, nej. Eller hur? Visst är det? Så är det. Språk, Mikael. När nyanlända kommer till Sverige, hur är det med att lära sig svenska där? Ja, så det, återigen, under flera år så hade vi så korta handlingstider, 3 månader, så att det var ingen issue.
det är den tiden du landar också. Det är ingen som är särskilt intresserad av att sätta igång med massa grejer precis där man är mer intresserad av sitt beslut. Men nu med ett år i handläggningstiden som vi kommer få dras med den närmsta tiden, så är det ännu mycket viktigare. Och jag tror att språkutbildning är lärare, det där är bra, men jag tror fortfarande på praktikplatsen på grund av att där får du så mycket. Du får strukturen i vardagen, du går upp, du har en mening med din dag. Du får arbetskamrater, du får nätverk, du tvingas liksom att komma in och prata. Så där finns en mängd fördelar. Dessutom i flera av de här avtalen som vi har tecknat nu så ingår, så säger arbetsgivaren att det är praktikplats och språkutbildning. Så man går in med det. Det är inte alla, men det är liksom verkligen bonus. Och den kombinationen är oslagbar. Men jag tror verkligen att tidiga insatser här är väldigt viktiga. För det är så många människor, det är så många människor som kommer för uppehållstillstånd. Och frågan är, i vilket skick är de innan de kommer ut på andra sidan av asylsystemet? Så vi måste verkligen göra saker här. Och vi kan ju inte, som myndighet, alltså, vi kommer aldrig kunna fixa detta. Vi kan inte ha liksom, sätta upp stora grejer för att ha någon slags aktivitet och utbildningar och sånt. Utan vi är beroende av att det finns en kraft och en vilja att göra detta i samarbete. Det kan vara civil society, det kan vara näringslivet och kroka arm i det där. Frågan var språk. Alltså återigen, vi pratar väldigt mycket, just nu pratar vi om validering. Det där är ju för legitimationsyrken egentligen. Annars är väl både provanställning, lärlingsplats och praktikplats är väl en slags validering. Då säger man, funkar detta? Funkar det inte? Så det är också en valideringsprocess kan man säga. Och vi ser ju både analfabeter och väldigt utbildade människor som kommer. Och ofta så får man en slags bild av flyktingen, man har någon slags fördom. Alla flesta människor kommer ju från storstäder till exempel. Och vi odlar myten om fåraherden. Så här. Det finns fåraherder också, det finns alla typer. Det hade passat på Gotland. Ja, kanske finns en plats här. Men det är samma sak med språk. Alltså vissa miljöer idag behöver du inte ens kunna svenska. Du har hela techindustrin, de pratar ju engelska på jobbet. Och det gör det på vissa McDonalds i Stockholm också. Mm. Så ibland så säger vi att språken är nyckeln in, det är det enda, annars blir det ingenting. Och i andra fall så är det faktiskt inte så. Du kan gå in och du har kanske ett annat språk som är gångbart som engelska. Då kan vi faktiskt hoppa in på en näring i Sverige som växer ravinartat. Och som engagerar många medlemmar i Småföretagarnas Riksförbund och som med all säkerhet är en framtid. Och det är ju besöksnäringen, besöks- och turistnäringen. Och jag vet att någon som sitter här och jobbar med detta. Och om vi då tittar på nyanlända och vi tittar på fårahärden och vi tittar på det som händer på Gotland med hela färjeindustrin och kryssnings som kommer hit och hygade medlemmar från hela världen som kommer hit, så kanske det inte är helt fel att någon pratar ett annat språk än gotländska eller svenska. Det finns ju ett enormt behov av guider som kan alla möjliga språk, givetvis. Tänk att komma hit ifrån någonstans och så blir du mött på arabiska och berättar om fårahärden i någonstans här. Mm. Vad tror ni om det? Det är väl just den typen av fönster och möjligheter som man hela tiden måste fånga upp och identifiera. Och det där är väl ett alldeles utmärkt exempel på. Vi vet ju att det är den snabbaste växande näringen i Sverige just nu. Så att självklart är det många, många nya jobb som finns där. Och där säger ju näringen själv också att vi kommer behöva de här personerna att vara rädd om dem. Validera dem snabbt och hänvisa dem till oss. För det här finns jobben. Då tar vi tillvara på de lärlingsplatserna då. Det är oftast mindre företagare som kanske driver 1-5 anställda och har en lärling kostar ju pengar. Erik, ja, vi går tillbaka till er undersökning. Ja, och här är det egentligen återigen när man försöker göra olika system, prata med branschförbund anställer inga människor. Inte, de tar inte emot lärlingar, ingenting. Fackföreningar anställer inga lärlingar, tar inte emot någon personal, ingenting. Myndigheter gör det väldigt liten utsträckning. Vi småföretagare gör det, men oss pratar man inte med, utan där förutsätter man på något vis att det ska fungera. Så när vi frågar våra medlemmar så sa de att de behövde hjälp med
det administrativa stödet. Tar jag emot en lärling så vill jag inte lägga ner jätt. Vi har anställt för många människor på arbetsförmedlingar som inte levererar människor utan som bara skapar byråkrati. Vi har människor på Försäkringskassan, på Migrationsverk och lite som skapar byråkrati. Och jag kan inte det som företagare. Jag vill se till att det blir verksamhet. Så vi vill ha hjälp med administrationen. Vi vill också ha någon sorts ersättning. Om vi betalar skatt till skolan för att de ska utbilda, och ska vi kunna utbilda dem också och lägga ner den tiden, så måste vi också ha någon utbildningsersättning. Och det är också vad våra medlemmar säger att det är viktigt. Och det glömmer man ofta bort. När det gäller praktikplatser så då utgår man ifrån det. Men inte när det gäller lärlingar, därför att då ska det vara gratis. Och det, eller en mycket ringa summa. Okay. Men den här typen av stöd behöver man och vill ha för att det ska fungera. Då skulle man kunna klara det lättare. Du hade något? Ulrika? Nej, jag bara tänker så här att lärlingsutbildning, det vi kanske behöver skilja på vissa olika former av lärlingsutbildning. Mm. För det finns ju lärlingsutbildning på gymnasiet, det motsvarar ju en gymnasieutbildning. Sen kan det finnas andra typer av lärlingsplatser eller man ska säga som inte är som ett helt program eller så att man behöver nog liksom definiera några olika former av lärlingsutbildning. För att just hitta fram och det finns ju olika former av ersättning, inte minst kopplat till gymnasiet, alltså lärlingsgymnasiet till exempel. Så att jag tror att man behöver liksom definiera tydligt vilken som är vilken. Vi har ju lite facit här, vi ska först låta de fråga. Okay, jag fick precis veta att det kommer frågor efter debatten. Det är helt okej. Okay. Jag är så glad om någon är så engagerad som ställer en fråga, så varsågod. Vad bra. Gabriella Piffrod heter jag, kvalitetschef på ett företag som heter Alfa CE. Vi jobbar med utbildning och coachning. Mycket nyanlända i vår verksamhet. Uppdragsgivaren är offentlig sektor, det är kommuner och arbetsförmedling. Jag sitter och funderar på jättemycket kring just lärling, för våra nyanlända i vår verksamhet är småföretagare. Det är den arbetsmarknad man kommer ifrån. Man vill in, lära sig systemet och starta eget. Det är ungefär så det ser ut för de allra flesta. Lärlingssystemet i Sverige är ganska så svårt att komma in i. Så jag är jättenyfiken. Hur ersätts de elever? Alltså vad har de för de lön? Får de ersättning från staten? Hur ser det ut? Jag är också nyfiken på hur kommer man sen vidare? För de alla blir inte anställda hos er. Vart tar man vägen? Det är en fråga. Ja. Arbetsförmedlingen har upphandlat sedan 4 år tillbaka någonting som heter arbetsplatsförlagd arbetsmarknadsutbildning som vi är en av leverantörerna i. Den upphandlingen upphandlade den sista oktober och man har valt att inte upphandla den igen. För övrigt så upphandlar Arbetsförmedlingen ingenting just nu. Passning. Där är ju systemet att de som går utbildningen får ersättning från staten. Företaget behöver alltså inte betala. Därmed så måste man då ge av sin tid. Så hur skulle ett lärlingssystem kunna se ut? Hur mycket är företagen beredda att ta kostnader för man lägger mycket tid, investering för att utbilda? De som går utbildningen behöver försörja sig. Så hur ser det ut? Det var faktiskt det som var min nästa fråga till Johan. Det var rent krasst hur ni har gjort och hur det ser ut. Och sen när du har svarat så ska Erik få berätta lite om uträkningen som ni har gjort på småföretagarna i det förslaget som ni har presenterat. Men Johan, varsågod. Vi följer i princip den danska lärlingslagen, eller det är de direktiven som finns i Danmark. Så våra lärlingar får från den dagen vi signerar kontraktet med det datumet, och de antingen går på sin danska undervisning i Roskilde eller de sitter på mitt kontor i Malmö eller Helsingborg, så får de, nu var det två, det ligger omkring på 14 000 danska kronor i månaden. Och sen betalar vi ju såklart sociala avgifter på det. Men det gör jag som företagare därför att jag vill ha lärlingar som kan min bransch när de är klara och för att det inte finns någonting i Sverige idag. Så detta är kostsamt för mig. Det kostar en väldigt massa pengar. Men får du tillbaka som i Danmark? För danska företag får ju tillbaka pengar från systemet. Ja, den refusionen är slut i princip. Den finns inte längre. Åtminstone inte inom speditionsbranschen. Så jag betalar en
en låg lön kanske om man jämför med vad mina speditörer normalt sett kostar, men ändå en försvarlig summa pengar, och sen har jag tagit på mig ett väldigt stort utbildningsansvar. Och sen så försvinner lärlingarna under en eller två veckors perioder under de här 2,5 åren till Roskilde, så det blir luckor i min alltså personalplanering. Så det är den verkligheten jag har idag. Men där är tre företag som har hållit i och kör nu den tredje kullen och förstår detta och som känner att det blir bra ändå trots kostnader. Jag välkomnar att få stöd från stat och myndigheter. Det hade varit fantastiskt, för då kan man också bygga det vidare. Jag hade haft ett antal fler lärlingar hos mig om det hade kommit stöd. Erik, hur ser det ut som ni är uträkningen ni har gjort? Ja, vi ställde frågor till företagen hur de ville att det här skulle se ut. Och då utgick vi från lite olika modeller. Och det de kom fram till, det de flesta tyckte var riktigt, det var att när lärlingen kommer från början, då kan den ingenting. Det utgår vi från, oberoende av vad den har för bakgrund. Utan den ska lära sig vilka regler, när man ska stämpla in eller vilken telefon. Eller när man börjar, när man tar av sig kepsen, stänga av telefoner. Man träffas och så vidare, beter sig som en social människa, lär sig arbetsmiljöregler och annat. Och egentligen inte producerat skit första månaden, men ska ändå ha någon sorts ersättning därför att den är anställd. Därför att jag som arbetsgivare har ett ansvar för den. Men jag som lärare får ju lägga ner hela min, eller handledare får lägga ner hela min tid för lärlingen från början. Och då måste jag ha en större andel av ersättningen. Eftersom lärlingen lär sig så får lärlingen större andel och jag behöver lägga ner mindre tid och de blir produktiva. Och på så vis så förskjuter man den här fördelningen av pengar. Så vi hade olika förslag och egentligen tror jag inte att vi ska fastna vid exakta siffror, utan det är mer systemet och inte fastna i hur länge man håller på. För det är lite grann som det bekymret som du säger, att vi har olika gymnasielärling och sånt här. Men om jag är snabb att lära mig. Det är inte säkert att det tar 2,5 år att lära sig. En del är jätteklipska och det går jättesnabbt. En del kan lära sig jonglera med en boll på noll time. För mig tar det ett helt liv och jag kan inte jonglera till 5. Vi har olika förutsättningar och vi måste anpassa det efter individen och efter den arbetsplats som är. Om jag tar en lärling som är disputerad biolog från Lund, så kanske att det tar bara ett år för den. Och tar jag en syrian som kommer från Fåra Herde, så kanske att det tar 2 år för att han ska lära sig lite latin och lära sig lite andra finesser. Så att vi vet inte. Men att handledaren måste ha ersättning lika väl som eleven har, eller lärlingen. Det är väl så att lärlingen ska ha en månadslön så att man klarar sig och inte behöver gå på andra bidrag. Den som är lärlingshandledare ska ha en ersättning i förslaget, så att man får tillbaka. Sen behöver kanske inte bara vara pengar, utan det kan också vara att någon annan sköter hela det systemet för att det här ska fungera. I stora hela kan man väl säga. Johan, du hade en... Ja, jag tänker vi har gjort detta i verkligheten nu i 4-5 år. Och när jag läste igenom det förslaget i detalj 2 gånger nu. Jag tycker det är alltså mitt i prick. Verkligen mitt i prick. Ja, det är småföretagarna. Ja. Ja. Så det är bara att sätta igång egentligen. Ja. Nu är vi nära att trycka på knappen. Ja. Vi har en fråga. Förlåt, var det, känns det som svar på din... Ja. Då haffar du dem efter. Vi har en ny fråga. Marita Modest heter jag och jobbar för en tidning som heter VVS Forum. Men jag har jobbat inom VVS-branschen hela mitt liv och där har vi ju ett lärlingsbaserat system. Där har vi kommit lärlingar. Men det som inte fungerar inom VVS-branschen, det är de små företagen. Det är de stora företagen som tar lärlingar, inte de små företagen. De har inte tid att handleda sina lärlingar. Och det spelar ingen roll, de får ju betalt via ett fördelningssystem. Men ändå upplever vi mer och mer att det är svårare att få ut lärlingarna på de där 2 år av praktik som kommer efter gymnasieutbildningen. Så jag undrar hur det ska fungera för er som då jobbar för småföretagare. När det gäller VVS blir som många andra branscher. Som småföretagare så har man i allmänhet mindre projekt. När det gäller VVS-branschen så har vi en del jättestora aktörer i Sverige. Och sen har vi väldigt, väldigt många enmans... företagare på samma sätt som en frisör och annat. Och sen så har vi ett gäng mitt emellan. Och de som är jättestora, de tar stora byggen och där finns det spill att göra. Där finns det tid extra och de har organisation för det. Det lilla företaget har inte det. Det finns inte de marginalerna, det finns inte vinstmöjligheter. Det är för mycket små plötter i jobb. Det är för mycket papper att fylla i. Det är för mycket personalliggare att hålla reda på. Det är liksom, samhället som sånt bygger upp så mycket konstigheter så att det lilla företaget har inte marginaler.
Men om du däremot vänder på kuttingen som det vi säger att, och som Johan säger att vi har ett behov. Titta på vad behöver jag som liten VVS-företagare. Inte vad behöver skolan för att få ut den. Utan utgår från mitt behov. Då kommer jag att kunna hjälpa till. Då är det ingen bekymmer. Så säger i alla fall våra medlemmar. Ja, men om du gör det på mina villkor, då kommer jag att ta hand om på samma sätt som ett litet företag. Där är ju de anställda som en del i familjen. Man tar reda på hur barnen har och allting. Och inte som en stor koncern där det är någon personalchef som har tagit hand om det. Så att mer än 50% av småföretagen säger att de skulle ta emot en lärling. Ja, men då kan vi ju faktiskt få lite gå vidare på det du pratar inom VVS-branschen. Vilken myndighet ska framtidens lärlingsplatser ligga under? En egen myndighet. Jag har varit inkallad till riksdagen, till utbildningsutskottet för att prata lärlingar, till arbetsmarknadsutskottet, till näringsutskottet, till kulturutskottet. Och alla tycker att det här är jätteviktigt, men ingen tar bollen, utan man flyttar alltid till någon annan. Det är olika yrken som försvinner, så där kulturutskottet, och det är en utbildningsfråga, gymnasielärling i alla fall, det är en typisk utbildningsfråga. Vuxenlärling, det ligger på arbetsmarknadsdepartementet. Så att, och ni gör allt ni kan för att det inte ska bli, utan fyrkantifiera saker. Gör en ny myndighet och kalla det för läringsmyndigheter. Visa att ni satsar, att ni tror på det här. Det skulle vara spännande. Jag håller inte med. Därför att, alltså, det förs ju fram ett antal olika saker. Vi väntar just nu på att regeringen kommer med en proposition kopplat till yrkesutbildningar och så vidare. Så att det händer saker, men jag kan förstå att man tycker att det går lite långsamt. Men det gör det ju när du också ska utreda och sätta på plats ett system som också ska vara rättssäkert också för eleven. Jag har stor respekt för småföretagens behov på olika sätt, men det är också en ung människa eller lite äldre som också ska få kunna räkna med att den här utbildningen håller en viss kvalitet och så vidare. Så det är inte bara, utan det är faktiskt också viktigt att säkerställa de olika delarna. Och det vi behöver göra nu, det är att vi har, när det gäller gymnasielärlingsutbildning, så finns det. Man behöver göra fler goda exempel kända, så att man också får ett förtroende och skapar ett större förtroende för den här utbildningsformen. Och man behöver kanske också se över en del av regelverket så att man kan förenkla för de utbildningar som finns. Men det finns en bra grogrund för att jobba vidare med. Sen tittar också de politiska partierna på Tyskland och Schweiz och Österrike och Danmark. Absolut. Men man kan ju inte bara rakt av välja en, utan man behöver liksom förädla det som finns. Och där tror jag att det, precis som du säger också, Anna, att det är en gemensam bild av att det här behöver man jobba vidare med, om man vågar lita på att någon annan än det offentliga är bra på utbildning. Och det då gör kan man många. Då kan man ju säga så att när riksdagen öppnar till hösten, ni går tillbaka till era respektive uppdrag inom era respektive områden, så har ni en fantastisk god kontakt som heter Johan i Helsingborg, som har jobbat med detta i flera år och som är en förebild i lärlingsplatser, och som faktiskt har sagt så här att vi gör ett pilotprojekt i väntan på ett svenskt lärlingssystem. Så att varsågoda, det får ni av oss här. Bra, va? Ja! Erik, jag tycker att det är nonchalant att prata så här. De här bananrepublikerna vi har runt omkring oss, Norge och Danmark och Island och Tyskland och Frankrike och Schweiz, och de har kunnat göra det här. Men vi i Sverige, vi ska utreda, därför att vi ska vänta tills människorna dör, tills gräset dör, tills korna har försvunnit. Någon gång måste vi väl våga göra någonting här också, men vi gör inte utreda. Ju. Du kan ju radera på det sättet också, men det görs väldigt mycket. Många företag här har hand om lärlingar. Man gör väldigt mycket redan idag, till exempel på Johans företag. Så det är ju faktiskt det är han som så. Sen är det just de här gränsproblematiken som kan finnas, och där kan man också behöva titta på det när det gäller Sverige. Alltså Öresundsregionen kan man ju också behöva belysa ytterligare, hur man kan liksom underlätta de här, som du säger, ganska tuffa reglerna som gäller, och hur man då får liksom undanröja de hindren. Du har Sverige, Norge som en annan del där du har en gemensam arbetsmarknad, och där man behöver bli bättre på också kopplat till utbildningssektorn, se hur man kan göra. Det finns också projekt kopplat till i Norge, alltså Fyrbodal och Norge och Värmland och så vidare. Så att där behöver man undanröja hinder, absolut.
Men det är en bra början, skulle jag vilja säga. Hanna, bara som, för att förstärka det du säger, Ratio har ju också tittat på det här och jämfört alla de här olika systemen, och det finns ju mycket gott att ta av ute i Europa, inte minst i Centraleuropa. Men också de säger ju att det måste ändå vara ett system som bygger på Sveriges förutsättningar, både de områden där vi ser hinder men också där det finns unika förutsättningar. Så att jag tycker nog ändå att man måste ha lite respekt för att vi måste ha en modell som fungerar i Sverige. Sen tycker jag också att det är bråttom, men jag vill verkligen att vi, när vi väl trycker på knappen i riksdagen, att vi erbjuder våra ungdomar och även de som ställer om senare i livet någonting med god kvalitet. Mm. Johan? Vad tänker jag, som jag är företagsledare, så jag driver egentligen inte politik och lärlingsplatser och sånt egentligen. Men om jag ser en fantastisk möjlighet för framtiden, och jag vet om att den kommer ta bort jättemånga av mina problem. Det kan vara en produkt, en tjänst, en processutveckling. Och jag tittar mig omkring och ser att ja, men Danmark och Tyskland, Österrike och Schweiz som har lägre ungdomsarbetslöshet än Sverige. Och här är ett medel. Då gör jag det direkt, annars blir jag omsprungen. Man måste liksom klippa till på volley. Det är mitt budskap. Så pratar en sann företagare. Mikael? Ja? Ja? Hej, jag har egentligen två frågor, men de är väldigt korta, så jag kanske kan få ta båda. Dels undrar jag till dig, hur stor del av deras utbildning är de på företagen och hur mycket är yrkesteori och teori i Danmark? Det är exakt tvärt emot den svenska KU-utbildning. De är cirka 10 veckor teori på huvudförloppet och resten av de 2 åren på praktik. Och i Sverige är det exakt tvärtom. Och de är motsvarande våra gymnasieung? Nej, det är eftergymnasialt kan man säga. Det är eftergymnasialt. De som går ur samhälls- eller ekonomi kan gå in på detta. Okay. Så de har en, vad vi skulle kalla, gymnasieexamen. Precis, ja. Och det är ungefär samma fråga till den undersökning ni har gjort när man har frågat företagen. Är frågan utifrån att man ska ta emot elever som ska tillgodogöra sig en gymnasie, alltså utbildning som lärling, eller är det de som man tänker kanske har en gymnasieutbildning men sen bara behöver skola in sig till just, som du sa, ett specifikt företag? Hur är det, båda frågorna, eller hur har man ställt båda dem? Inte, när det gäller gymnasieutbildning eller teoretisk kompetens, så har vi ett bra kommunalt, eller vi har ett offentligt system som fungerar bra. Vi har privata skolor också. Utan det handlar om den praktiska delen som just mitt företag har nytta av. Och det är oberoende om jag är från Syrien eller om jag är 25 år eller 70 år. Eller det har, så det är en vuxen lärling? Nej, men det kan vara 15 år lika väl. Men är den 15 år så får det inte vara min son, utan det måste vara någon annan. För då har vi regler för dig i Sverige. Då måste jag ta grannens son istället. Vill de att man ska ha en gymnasieexamen? Jag får faktiskt. Ja, förlåt. Ni får jättegärna fortsätta en liten stund efter. Men vi har nya program som går på här. Men jag tänkte bara göra så här. Fånga. Då ska du fånga den där, och så gör vi så. Fånga. Mannen där, jag såg din hand var uppe. Då ska vi se här nu. Då tillhör ni den gruppen, ursäkta, äldre vuxna som vill sadla om. Ni två nu som har fått kepsen. Om du skulle sadla om och få en lärlingsplats någonstans, var skulle du vilja vara då? Pilot. Wow. Härligt, härligt. Mm. Och om du skulle sadla om och få en lärlingsplats någonstans, var skulle du vilja vara då? Då skulle jag omedelbart bege mig till Frankrike, eftersom vi nu pratar om att vi kan få en utbildning utomlands. Till Bourgogne och bli vinbonde. Ja. Småföretagarnas lärlingssystem vänder sig till unga. Ett utmärkt sätt att få det första jobbet. Till äldre vuxna som vi sadlar om och till nya länder för att ta steget in på arbetsmarknaden. Så med detta trycker vi på knappen. Ta detta med till riksdagen. Absolut. Mikael, Ulrika, Erik, Hanna och Johan, tack så mycket för att ni har delat med er av er klokskap i detta ämnet. Och Småföretagarnas riksförbund kör så det ryker. Tack så mycket för oss.